God morgon! Jajamän, då står vi här på isen igen. Det är jag och Fredrik från Let's Fish Movies tillsammans med grabbarna från Team Brunjädda. Vi har Lasse och jag, Janne. Vi ska köra 7 mot 7 och det innebär 7 spön var. Och jag förlorade ju förra vändan på isen, så jag har ju fått ett straff. Jag kommer få hänga på Tommys axlar hela dagen, så vi får egentligen se vem det är som har dragit nitlotten. Han ska bära runt på mig, eller så är det jag som kommer bli åksjuk. Men hur går det till idag då? Idag kör vi längst fisk. Och vinnaren får den här vandringspriset, en scoutkicker. Jajamän. Klockrent. Så nu kör vi. Nu kör vi. Let's fish. Jajamän, första fället för idag. Första fället. Det är idag vi slask på isen. Dagens första, inte jättelång, men kul i alla fall. Det smäller direkt nu när vi har fått ut grejerna och solen tittar upp. Men jag ska få simma hem, springer vi bort och kollar om Janne har fått något. Vad är det där för någonting? Det är Lasses spö, han är inte här än. Det är snarare när han kommer dra idag. Ja. Igen. Åh jäklar, där nere. Första spöet jag satt ut idag. Den har fått stå ett tag. Jag har inte hunnit få ut alla grejer. Inte dragit något intro. Igen! Åh nej! Nu har jag dubbelhugg. En liten rackare till. Precis efter. 4 hugg på mindre än 5 minuter. Så att nu är vi igång. Bye bye! Nu är det väl igen. På mina grejer. Ja, mina mörtar är heta idag. Den luktar lite extra gott. Stopp, stopp, stopp! En viktig sak när man är på isen. Det är de här. Det är en otroligt billig livförsäkring. Vare sig man ska upp och pissa i skogen eller stå och grilla korv. Man vet aldrig när olyckan är framme. Men nu åker vi! Ja, Jannes första då. Jag har gått i fisk där någonstans. Ja, jag hugger på bra nu så släpper vi tillbaka. Bra jobbat. Ny mört på den där bara. Jag får lite mört idag för att gäddorna ska snå allihopa. Jag tror vi bara har en 7-8 till i reserv. Jag vet inte hur vi löser det. Jag har knappt kommit igång. Nu, kan gå någonstans. Där. Så då, där plockar vi en liten till. Ska vi simma hem igen. Jajamän. Nu fäller det på mina grejer igen. Jajamän, nu kör vi Tommy, nu springer vi. Så då, 11:e gäddan upp. Trodde att den var bättre. Den kämpade så pass mycket. Men ja, tack för fighten. Jajamän. Det var nog mitt 15:e fäll. Och 10:e fisken upp.
Så det nappar på bra på mina grejer idag. Och jag kör ju faktiskt sänket bara en, jag säger en 20-30 cm under iskanten. Och nu när det är lite varmare ute, det kan bli lite varmare temperatur under isen. Kan det vara att gäddorna blir lite mer alerta. Då stiger de, ser murtarna, siluetten precis under iskanten. Och går de upp och kliver på det. Nu kör vi. Lasses nummer 1. Ja, snyggt. Nej. Eftersom Janne leder med en hög 87 så behövde vi inte mäta den här. Bra jobbat! Hej! Stumt. Nej, lite mindre tror jag. Där är Jannes nummer 2 va? Ja. Jag ligger efter de andra men jag leder i längd. Det är det viktigaste idag. Nej men. Yes. Idag kör vi som sagt den längsta. Janne leder med 87 cm. Jag har bara fått småfisk på mina grejer idag. Men det har ju huggit dubbelt så mycket på mina grejer. Så snart kommer en stor. Snart kommer en stor. Gå ner i kommentarsfältet. Glöm inte det. Hashtag Fredrik. Rösta på mig. Vad gör vi nu då? Nu sliter vi upp alla spön och våra nya hål. Stendöss här nu. Liten chansning, men vi tror det kan ge lite fisk. Eller? Fäll på mina grejer. Jag precis placerade ut de här spöna. Andra halvlek. Vi valde att byta sida på sjö. Här går det lina sig. Min 13:e fisk. Det är ingen bra storlek på dem idag tyvärr. Det är bara smått jag har fått. Jag hade väl en 75 där drygt. Men Jannes 87, den här är inte ens i närheten. Så den ska få simma tillbaka, så fortsätter vi att sätta ut resten av spöna. Får vi se. Fjortonde fisken. Det är väl den längsta. Ja, den är väl runt 70 den här. Jag har dragit en lite längre idag. Men det är kul i alla fall att det händer lite. Det riktigt mängdfiske fick vi idag. Vi är ute efter lite längre, lite större fiskar. Men de är faktiskt också roliga att hantera. Ska de få simma hem igen. Så, pigg och glad. Ja, ja. Lasses spö egentligen. Men jag var närmast så jag tog det för jag höll på att flyga i hål. Så jag vet inte vem det räknas så. Kan ge den till Lasse. Ja, en 75 då. Ja, ungefär. Ja, snyggt. Det lönar sig att byta. Ja, det gör det. Eller? 74. 74. Jag tror det är min största för idag. Riktigt roligt. Det är inte många timmar kvar nu innan vi börjar plocka ihop grejerna. Murten är tyvärr slut, så det här spöet kommer jag få plocka in. Tack för fighten. Aj. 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 Så. Riktigt pigg. Tack för hjälpen. Ja, det är lugnt. Ja. Så då gör vi en avslutning. Solen har tittat ner bakom trädtopparna och det börjar lida sig mot sitt slut. Och ja, hur mycket gädda har vi dragit då? Hur mycket har du fått? Jag har fått 3.
3 stycken. Jag har fått 16 stycken. Och du? Ja, Janne har fått 5. 5? Rackare. Vi har haft ett race kan man säga. Väldigt mycket fisk upp, men en stor. Så vi har en vinnare idag som har plockat en bättre fisk. Och det är Janne med hela 87 cm. Han blir vinnaren. Grattis. Jajamensan. Där har du. Vilken ära. Ja, bra jobbat. Tackar. Riktigt snyggt. Får du lägga på hyllan till nästa tävling. Jajamän. Vandringspokalen. Sura. Om ni har gillat det ni har fått sett idag och våra tidigare fight som vi hade i förra avsnittet, tumma gärna upp det här klippet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, för det uppskattar vi att se. Tack till Tommy som har burit runt på mig hela dagen. Skitfiske på er allihopa nu. Let's fish.